Ja, då börjar vandringen. Det ryktas om att ett svenskt par förra året gick en ganska episk vandring, men det är ju ingenting mot vad den här kommer vara. Vi ska upp till Imbachån, 4,5 timmar. 2470 meter. Sen blir det mat efter 5,5 timmar. Optimistiskt kan jag tycka. Vi får försöka. Lycka till. Ja, nu har vi gått en kvart. Det lutar rätt bra. Lite stockigt och stenigt. Plus att det rinner en del vatten. Det har regnat i Alperna i 3 veckor. Det ska ner här nu. Så det är lite blött, lite halkigt, lite utmanande. Ja, det är härligt. Ja, en timme kvar. För att se när det blir första fikan. Vi har lite backe med oss. Ja, vi fortsätter. Ja, jag har kört en timma. Min syster har gett upp och går upp efter 40 minuter. Tack för det. För efter hon gav upp, så har liksom berget berättat för mig att har du verkligen tänkt att gå upp här? För att jag ser nog gärna att du vänder. Men då missar man ju vattenfall. Och lite sköna utsikter. Ja, inte illa. En timma, 3,5 kvar då till toppen. Fy fan. Ja, vi hörs. Ja, jag har precis kommit upp till 1420 meter. Vilket bör innebära att jag har gjort typ 800 meter. Kan det stämma? Jag har i alla fall 1000 meter kvar uppåt då. Jag har precis passerat ett fint vattenfall, fyllt på vattnet. Det finns ingenting i Sverige som kan förbereda på den här backarna. De är faktiskt helt jävla hysteriska. Men humöret är typ gott. Jag har gått ungefär en tredjedel och tittat på kartan. Verkar rimligt. Jag har gått 1,5 timme. Så vi fortsätter där. Se om vi kan komma ovanför trädgränsen en gång. Det hade varit riktigt trevligt. Så att det ändras någonting. För just nu är det bara skog och en hel del mål här just nu faktiskt. Syns? Okej. Jag tänkte köra nästa klipp uppe vid trädgränsen egentligen, men den är där uppe, jag vet inte om ni ser. Det är inte så jävla långt kvar, en timme kanske. Men det här, det är rätt nice. Det där är ganska trevligt. Jag har Kitsainhorn där uppe. Den är inte dum. 3000 plus. Vi tar den nästa år för det här. Ja, nu kör vi nästa vid trädgränsen. Åh, helvete är högt. Ja, vi kör det. Alltså det är svårt att få det på bild egentligen. Satt mig ner här efter 2,5 timmar. Käkat ett surdegsbröd med ost. Det är ingen tråkig utsikt. Där uppe är Kitsainhorn. Det är lite molnigt där. 2,5 timmar. Det blir det. 5,5 timmar kvar. Det är lovande. Förutom 2 stycken rappa tyskar med ett sammanlagt BMI på 20 så har jag inte sett någon annan gå ikapp mig. Jag såg 4 stycken goa där nere. De gick inte heller fort, så att det kanske är båda gott att det här är ett bra tempo och håller ändå. Ja, jag rekommenderar det här. Ha det gött.
Ja, men god morgon då. 3:40 har gått. I teorins värld ska jag vara framme om 35 minuter. Jag kallar bullshit på den kan jag säga. En liten bit kvar, men de här jävla tyskarna alltså, fan. Är de födda i bergen eller? Skuttar ju upp som någon jävla kanin. Där borta har vi dammen. Den nedre dammen. Det var jag och min familj förra året. Kika lite. Kittan, hon är fortfarande dolt i moln. Men ja, kämpa på. Går bra. Vi har kommit över bergstoppen. Vi har kommit över 5 kilometers in 3 hours 38 minutes 15 seconds. Lap time 39 minutes 15 seconds. 39 minuter på kilometern där ni hörde kanske. Inget snabbt tempo det. Tyskarna är väl på 5. Ja, nej, men jag kämpar på. Jag återkommer lite högre upp där sen det tyska. Men jädrar, han var ju alldeles nyss förbi mig. Ja, det är snabb som en jädra säl. Ja, vi kör. Ja, jag måste ta en till här lite snabbt. Jag tror att det är invasion vi ser här bakom mig här. Och det är en jädra zigzagväg upp längs med den här gröna ryggen där. Alltså vi snackar zigzag. Ja, får se. Jag kan inte vända kan jag säga för det är alldeles för svårt att ta sig ner. Jag hoppas att jag kan komma över berget. Kommer inte kunna vända. Ha det gött. Ja. Första klippet där så nämnde jag ett svenskt par som förra året gjorde en vandring som är mytomspunnen här i trakten. Ungefär här. Så här högt var de. Och jag ska, aldrig se inte invasion längre, men det är runt hörnet där. Runt hörnet, jo visst. Det lutar lite, det framgår inte riktigt av kameran. Så här brant är det. Så här uppfattar min hjärna det. Det är trevligt. Lite gemytligt faktiskt. Fortsätter. Det är lätt jobb jag har gjort. Det är inte skitjobbigt för kroppen men det är liksom bara tungt. Jag känner fortfarande stark och bra teknik. Snubblar inte eller någonting utan det går bra men det går jävligt långsamt. Nu har jag gått i 4,5 timmar. Det var utlovat en topp. Den är inte här. Där är några 100 meter till. Jag tar det i en lugn mak. Det finns en hytta på andra sidan berget och skulle kunna sova över i värsta fall. Vi får se. Ett äventyr. Vi kör vidare. Vi kör några 100 meter. Vi får se hur vi mår. Det är lite dåligt med syre här uppe. Det kan jag erkänna. Kolla vet du. Kitsa en hon. Fint. Syns om någon timma. Ja. Jag kommer till korsningen där man väljer att gå till hyttan. Tillbaka. Upp till invasion eller rättelsing kan man gå till också. Men dit kan man inte gå för det är fan galet. Jag har sett den videon. Den är inte rolig. Det tar mig 6 timmar att komma hit. Det ska ta mig 4,5 att komma upp på tanken. Jag vet inte hur lång den vägen är. Vi är mogna här nu. Det har varit att gå ner till hyttan. Äta en bit mat och gå ner och komma tillbaka idag. Vi är på 2371 meter. Vi är högre än vad det här beryktade paret har gått. Det kan man ju ändå säga. Men det är ju inte målet. Jag ska suga den här karamellen ett tag. Vi får se vad det blir. Nej. Jag valde det dumma alternativet. Där är invasion. Där borta ligger det 3 feta jävla kossor. Det klickar gött i dalen här. Det var en jätte någonstans. Det är invasion. Fy fan. Det tar längre tid än jag tänkt men jag ska fan klippa den. Får vi se vad som händer sen.
Nice. Har du sett med nya tacos? Helvete, han ställer sig upp. Ta det lugnt. Vi är vänner. Hej. Hej. Helvete, det är ju tjurar. Han ser jävligt grinig ut den här. Jag vill inte titta han i ögonen. Men samtidigt så måste de vara vana med att det går idioter här uppe. Jag prövar. Så ja, lugn. Jag går här. Jag går här. Så ja, lugn. Jag går här. Vi är vänner. Vi är vänner. Och fy fan, det var ena biffar där. Ja, det var inga kossor där. Fy helvete. Ja, det var vi över. Nu fortsätter vi mot Invasion. Det är bara att vi ska tillbaka förbi dem där sen. Ha det gött. Jag kom upp. Det är inte så tråkigt. 2470 meter. En engelsk Lamse. Det är bara 4 timmar ner nu. Enligt guiden. Så 6,5 då, enligt mig. Nu kör vi. Jag knipar kossor om man revelperna, men den här gången tänker jag inte stirra honom med vitögat, för han var lite stor faktiskt. Han ställer sig upp. Men jag går en liten omväg. Han kommer hit, för helvete, stanna. Nej. A bit angry. Yes. Ja, jag överlevde den här gången med. Yes. Invasion avklarat. Ja, fan så mycket lättare att gå ner för där då. Det är sjukt. Det kanske är störst nu, men det sägs att det ska vara värst att gå ner för. Väger man så mycket som jag gör så vet det fan, alltså uppför är riktigt jävla vidrigt. Men nu ska vi ta till dra oss till Gleivitzer hytte. Vi får se om det blir mat eller inte. Det var bara pumpa på. Det ska ta 40 minuter. Återstår att se, säger pappa. Återstår att se. Vi syns. Eller är det hyttan? Jag har utsikten haft mitt skrivbordsunderlägg på jobbet hela året. Jävla hyttan. Vi kör vidare. Det är ju skitbra nerför. Jag hade en liten snubbling där, men men jag lever så det går bra. Vi fortsätter.
Sådär. Det var Gleiweiser whatever hytte. Riktigt saftig, god toast fick jag i mig i alla fall. Och utsikten är satan i mig inte tråkig. Det är den där. Lite gött att käka med lite macka till det. Träffat ett väldigt trevligt svenskt par. Faktiskt, jag ska köra en liten gåa här för att se vad jag vågar det. Trevligt svenskt par. De hade varit i Österrike 16 eller 18 gånger eller vad det nu var de sa. Det ligger lite i läder, det här är vår 5:e. Men vi är ju lite yngre också. Enligt dem så ska det vara 3 timmar ner. Återstår att se. Jag ska göra vad jag kan. Jag har ingen täckning här uppe så jag kan inte kontakta Astra för att typ bestämma vilken hämtning det ska vara. Men det blir la täckning längre ner sen. Ja, men vi fortsätter gå. Det går ju skitbra här, jag går. Det ska vi ha gjort från början. Särskilt när syret inte fanns. Ja, hörs sen. Jag glömde den här med tidsgrejen här också. Stod 40 minuter till hittan upp från korsningen. Jag skulle säga 50, men det var också en jädrigt lurig terräng. Det var inget mamma ska veta att jag har gått på, fy fan. Det var ena brant och lite piggar och grejer. Några snubblingar, men jag lever ju. Starka ledband gör att jag inte stukar någon fot, det var ju bra. För då hade de här 3 sista timmarna varit ganska tuffa. Vi fortsätter, tack. Ska vi köra Dahlias favorit. Heidi, kom så ska vi leka. Heidi. Det är helt perfekt. Så lite kossor uppe på berget där. De har kalvar och de försvarar dem, stod det på en skylt där borta. Härligt, vi ser fram emot. Det kommer bli jävligt kul. Ha det. Jag är lite osäker på hur lång tid det är kvar, men 2 timmar kanske, 1,5, 2 timmar, något sånt. Det är ingen täckning här uppe så jag inte kan ringa Astra för hämtningen, men sånt här får man inte se från vägen. Det är rätt trevligt. Det är ett rätt sjukt vattenfall. Fortsätter där uppe. Riktigt fint. Så jag betar lite kossor där borta så ska man tydligen inte dricka, jag läste emot. Så då skiter jag det. Men det ser ju väldigt fint ut. Vi fortsätter vandra, hoppas på täckning snart. Ja, jag har stannat för vad jag hoppas är den sista lilla fikan här. Det är rätt schysst utsikt. Jag ser typ botten här nere. Enligt klockan så det var 1,5 timmar kvar. Enligt svenska paret också. Säg 2 då. Fy. Alltså det är inte att tänka på att vända och gå upp liksom. Det finns inte. Jag skulle ha glömt 1 miljon där uppe. Det är helt färdig på ett sätt. Men ändå, det går bra. Men ändå, jag går inte uppåt. Det är 2 trappor upp till lägenheten. Fy. Ja, vi kör. Ja, det syns det inte, men det är... Jag ser vägen. Jag ser bebyggelse. Ja, det är så nice. Nästa år är det den här solovandringen som vi kommer att prata om. Inte någon jävla parvandring bara upp till 2100. Det är ju ingenting. Det är ju det här. 12 timmar solo på berget. Ja, jag kör vidare. Då var jag nere i Fisch am Grossglockner. Asfalt. Jag tänker man kan sakna det så mycket. På frågan, är det jobbigare att gå nerför än uppför? Så är nog ändå svaret nej. I alla fall inte för mig. Det är inte det att jag inte mör i benen för jag går som en kratta just nu. Men det är delvis nerför backen men också 12 timmar vandring som jag har gjort. 8 timmar skulle det ta. Jo då,
Tack för den, Kapruns hemsida. Uppför var vidrigt. Nerför var ändå liksom överkomligt. Jag har haft det rätt så gött. Stundtals har det varit skitjobbigt. Men fan, jag har gått över ett berg helt själv. Utan att ha gjort det här innan. Jag förberedde mig nästan ett år. Skadade knät på vägen också i maj här. 3 månader innan. Det var inte så jävla tajmat. Men nu har jag gjort det. Jag tror det dröjer lite tag innan jag kör en sån här vandring igen. Jag kan tänka mig att ta lite kortare, 3 timmars. Så kanske de blir 5. Det är lite mer lagom. Det kan jag överleva. Ja, det var allt för den här vandringen. Hoppas ni har haft trevligt. Jag har haft. Nu ska jag hälsa på min älskade fru. Ha det gött. Kör lite dagen efter. Benen verkar lite, kan man säga. Under fötterna gör det ännu mer ont. Men nu sitter jag på stranden till Wolfgangsee. Min dotter sover bredvid mig. Jag har varit och badat 20-30 minuter i svalkande vattnet. Det gjorde gott för musklerna. Lite lagom solbränd sen igår. Dumt av mig att inte smörja mig, men det var ju molnigt så att solen tar inte då, har jag hört. Visst. Ja, det är riktigt gött. Ska få se vilken god utsikt man har här. Det är inte helt tråkigt, va? Dottern har badat. Var inte populärt för det var kanske lite för kallt för henne. Men för mig var det fan perfekt. Kanske ska ta ett dopp till. Ja, jag kör. Tack för att ni var med på min vandring. Jag kommer inte göra om den. Men någon annan kanske. Ha det gött.